14 november, ostkakans dag, men en mer bekymmersam dag på marknaden. Fortsatta nedgångar i Stockholm efter slakten på Wall Street igår. Eller slakten. Stökigt är i alla fall. Det här är Börslunch. Det är fredag. Varmt välkommen. Så är det. Ostkakans då. Ja, jag är ledsen att jag sa slakten. Det var lite... Gillar du ostkaka? Jag älskar ost. Det är en av mina stora laster. Men det är nog om det. Nästa gång är också kul. Men vi har Stefan Roos, Origo, Fredrik Skoglund, FF Fonder. Kul att ha er här. Hur känns det en sån här dag? Jag menar, vi har varit ner... Dow Jones var ner 1,8 någonting, 1,7. Nästan på ner 2,5 tror jag. Ja, och amerikanska småbolag var ner nästan 3% småbolag. Nu får ni stå till svars. Vad är era reaktioner på det som hände? Ja, men det är skönt att det inte är semlans dag i alla fall. För då hade ju... Då har du inte fått någonting. Nej, precis. Nej, men jag tror väl att det är lite av en relativ bubbla i USA. Där, jag menar, svenska aktier är inte jättedyra medan vissa aktier i USA är väldigt dyra. Nej, men man går ju och väntar på en sättning i USA. Inte som här 1 eller 2%, utan liksom det ska väl ner 10% snart. Men vore det bra? Då kan vi andas ut lite sen. Ja, det vore bra istället för att bubblan bara blåses upp mer och mer. Jag tror att alla ser värderingsoron i USA. Så att det vore bättre om det pös ut lite istället för att det blir dramatik 2026. Men om det pyser ut lite, tror du att svenska småbolag skulle relativt klara sig hyggligare ändå, eller tycks inte de ner om vi skakar på Jag tror både jag och Stefan vi tror nog att vinsttillväxt är det som styr avkastning på längre sikt, och svenska småbolags vinsttillväxt påverkas inte så mycket av hur aktiekurserna rör sig i USA. Så att jag tror att det vore bra egentligen, ja. Jag stannar kvar ett litet tag. Jag tror vi har en tabell på just det här med vinsttillväxt. Små mot stora, och då tror jag det var Sverige, va? Nej, det var nordiska. Nordiska, där har vi den. Sverige är ungefär 50% av Norden, och det här är en bild från Carnegie ganska nyligen. De tittar på alla småbolag i Norden, och de har faktiskt med fastigheten här också. Och då ser man nästan 20% förväntad tillväxt i småbolagssegmentet nästa år. Och 3% i large caps. Så det är rätt stor skillnad, det är ovanligt stor skillnad. Men man ska komma ihåg att småbolagen kommer från lite lägre bas. De är inte uppe på toppnivåerna. Många storbolag har ju liksom gått igenom 3-4 år med liksom jättefin lönsamhet. De har knappt märkt av alla pandemier och inflationschocker och allt vad det är. Så att småbolagen är på väg upp nu. Och värderingen var lägre? Ja, värderingen är något lägre till och med. Så att, nej, men det kommer vara vinsttillväxten. Sen vi pratade lite innan om likheterna med 99 som blir liksom starkare och starkare för varje dag som går. Och där var det ju en jättekrasch. Vi kommer ihåg Ericsson-kraschen bland annat. Men value-segmentet på börsen, många small cap-verkstad till exempel, stod still. De rasade. För vi undrar ju alltid vad händer i Stockholm om det smäller i USA. Men det som hände den gången var ju att småbolags traditionella klarade sig flat, och sen började de stiga under 5 års tid. Medan tech-segmentet var iskallt i ungefär 5 år. Så okej. Helst ingen krasch, men kommer den så är småbolagen... Ja, nej, men alltså mycket man tittar, om du tar bort Mag7 plus någon mer, så har det ju knappt varit någon avkastning generellt. Så det är ju väldigt koncentrerat till ett fåtal aktier. Och det ska man ju tänka på om man har globalfonder till exempel, som har blivit det nya heta liksom. Då får man en väldigt stor exponering mot USA, jag tror det är 70%. Så att då är det nog bättre att man tar hem pengarna till Sverige, skulle jag föreslå. Kan vi notera att det har varit en ganska kraftig rotation in i defensiva sektorer som hälsovård. Till och med biotech har fått lite inflytande i USA. Det har varit lite basvaror och lite sådär. Det har gått bättre. Ett par nyheter innan vi går vidare. Björn Borg faller på dagens rapport som visade på ökade intäkter och resultat. Kläder bra, men skor svagare. Från skor till skog kan vi väl nämna Stora Enso som aviserar att man vill skilja av Svenska Skogsfastigheter och skapa en ny aktör. Avknoppningar och renodling, det ligger i tiden, eller hur? Ja, men det är det ju. Det brukar funka. Det brukar funka. Nibe däremot funkar dåligt på börsen. Idag växer väldigt mycket som förväntat. Bättre marginaler, bättre tillväxt. Men aktien är ner 5-6%. Någon reflektion där?
Nej, men Nibe det har ju varit väldigt tufft de senaste åren och det är väl så att det har varit mer kopplat till nyproduktion av bostäder än vad vi tidigare har sagt, vad bolaget egentligen har pratat om. Och tyvärr är det väl så att nyproduktion av bostäder, det är fortfarande ganska iskallt faktiskt. Så att det är svårt att se att den här återhämtningen ska komma. Och så, nu har jag inte riktigt uppdaterad vy, men jag menar elpriserna, om de är låga, då är liksom drivet för att byta till en mer energieffektiv värmekälla ganska lågt. Jag är ändå lite förvånad. Jag tyckte rapporten var helt okej utifrån hur kursen har gått historiskt. Bra tillväxt, de pratar om återhämtning. Är det ingen som litar på deras återhämtning? Jag tror guidance känns väldigt osäker. Många har ju noterat hur bolaget pratar om återhämtningen, men man sätter nog inte liksom 100% conviction på den guidance helt enkelt. Och så finns det en grej till. De har ju flaggat, det har ju pratats om att de ska göra ett jättestort förvärv i Frankrike som kommer kräva en jätteemission. Så det är nog, man vill nog vänta och se om det blir något med det eller inte. Det låter lite som konsumenten och konjunkturen i allmänhet. Vi har blivit lovade en återhämtning som vi har fått skjuta framåt, men vi hoppas. Det jag har noterat, det är otroligt stora skillnader inom konsument är ju ett jätteområde och vissa segment går starkt och vissa går jättesvagt. Jag hörde det här amerikanska jättekonsumentköpbolaget Costco som är en member club. Jag är en stolt medlem. Ja, det är det. Ja. Deras vd sa nyligen att retail är okej. Vissa segment är fruktansvärt bra just nu. Vissa är inte alls bra. Så de gör ompositioneringar på webben, vilka produkter ska synas mer. Och ungefär som Clas Ohlson har jobbat. Ja. Det gäller att ha rätt produkter. Men på något sätt, för Kjell & Company kan gå dåligt och Clas Ohlson kan gå bra samtidigt i en utmanande konsumentmiljö. Execution eller vad man ska säga. Exakt. Avgör. När Stefan är här, då brukar vi prata om Elekta, så även idag. Men högst intressant, det här är ju en kurs, jag tror vi har en 10-årsgraf som visar på att den här kursen liksom fortsätter ner. Det var ju lite förhoppningar där ett tag. Nya vdn kommer in och köpte för, hur mycket var det han köpte för? Det här är 10 år av förhoppningar att titta på. Ja, alltså jag tror du får liksom gå ännu längre tillbaka i tiden. Men det här med, han gjorde det här stora köpet nya vd, jag tror det var närmare 50 miljoner. Då tänkte man nu blir det så här Dometic-effekt. Kommer du ihåg när han kom in på Dometic och köpte för kursen? Jag kommer ihåg hur det gick sen. Men det börsen brukar gilla sådana maffia insiderköp. Nej, men jag tror de som följer Elekta, det har ju blivit färre och färre kan man väl börja med att säga. Men de som följer Elekta sitter och väntar på ett godkännande av den här nya maskinen Evo. De har ju fått det på Europa och där har man faktiskt sett i sista rapporten att då har tillväxten i Europa tagit fart. Men man väntar ju på godkännande för USA. Ja, det är en superviktig marknad och det har tagit längre. Jag sitter själv och undrar vad är det som har hänt. Liksom det är så lång försening nu. Så att då kommer den här osäkerheten. Är det något större problem eller vad händer? Jag har ju själv suttit och spekulerat i att inte det här är ett bolag som skulle kunna bli ett utköpt. Man köper ut bolag från börsen. Absolut. Det finns ju många bockar som passar in. Ja, deras huvudkonkurrent blev utköpt för ett par år sedan och det finns ju andra aktörer som säkert vill köpa Elekta. Om man tittar på ägarbilder, man tittar på liksom det här bolag med långa ledtider. Det är ganska svårt att värdera ut från enskilda kvartal. De kanske behöver investera mycket mer, vad vet jag. De sitter med världens största installerade bas. Ja. Och om man tänker i lång tid, det kommer vara otroligt många uppgraderingar av mjukvara, tilläggsköp från klinikerna och så vidare. Så positionen de har borde ju vara jätteintressant för någon som vill ta ett grepp. Många asiatiska spelare på frammarsch har jag noterat. Och de är duktiga på hårdvara vad jag förstår. Men de har inte den installerade basen såklart som Elekta har. De har inte mjukvarukompetensen riktigt. Så att det kommer säkert hända någonting. Men sen är det på den här värderingen så kanske inte familjen Leksell är så jättesugna på att göra något. Har du någon kort research-reflektion åt oss? Ja, men de är ju en del i hela den här pusslet som håller på att ske. Och de är fokuserade på mjukvara. Och de får nu nya kunder från Asien som är duktiga på hårdvara. Så de har hittat en nisch där de kan växa tillsammans med hårdvaruleverantörerna. Och de växer ju jättestarkt i den här branschen. Den går inte så bra på börsen. Kanonrapport. Men aktien har ju gått egentligen, om man backar 2-3 år, har den gått fantastiskt.
det är 300% upp eller någonting. Så, men nu på den här nivån som är liksom lite mer ansträngd nivå så är det volatil. Då krävs det är ju som med alla tillväxtbolag, då krävs det liksom klockrena siffror varje kvartal. Annars blir det men den är bland de mer intressanta på mjukvarusidan. Muntrare tider för Munter senaste sidan. Vi fick till en sån här helt otroligt innovativt. Eller hur? Helt förut. Originellt faktiskt. Nej, men Munters är ju ungefär 40-45% datacenter och sen har du och sen så är det generell verkstad, den andra AirTech då. Och de har ju haft lite problem, eller marknaden har varit väldigt skeptisk till deras datacenterexponering. Där kom det ju en order häromdagen på 2 miljarder från en hyperscaler. Och där har de tidigare ifrågasatts då att de har framförallt sålt till co-location-aktörer. Nu är det hyperscaler, alltså de allra största aktörerna då. Och sen var det ju för ett tag sedan så blev en av deras kunder uppköpta av 3 stycken PE-firmor som ska 8-faldiga sina installationer, tror jag. Och eftersom Munters är en leverantör där så kan man tro att de kommer få ganska mycket orders framåt då. Så datacentersidan har väl liksom sista tiden här de-riskats lite grann. Sen den här AirTech, den har låga marginaler nu. Det är mer generell verkstadsexponering. Och tror vi att verkstad sakta in i 2026 ska bli lite bättre, vi har sett lite bättre PMI etc. Så kommer den ju förbättras också då. Så att, men jag tycker väl att Munters, givet att de är fokuserade på datacenter som fortfarande har bra tillväxt, så är den lite billigare. Och en bra rapport också. Bra rapport. Liksom, Men det finns ju vissa likheter med Elekta-caset. Det har varit liksom misstrott, människor har inte trott på det. Det var ganska många som har blankat om. Det finns lite jag ska säga, Elekta har haft längre problem. Munters för länge sedan hade problem med datacenter. Så gjorde de omstrukturering. Sen har de ju haft en nytändning och vänt om det där bolaget jättefint, ska man säga. Och så, sen är ju FAM största ägare liksom, så att de vet nog vad de gör, tror jag. Faktiskt. Elekta kanske behöver investera lite i datacenter. Det behöver alla. Ja. Det ska göra faktiskt, som jag ska säga. De ska fokusera på det de är bra på, inte försöka bygga mjukvara kanske. Nej, vad jag har förstått nu när du ändå tar upp det, att varför den här nya Evo-maskinen på Elekta inte har kommit igenom i USA ännu. Det är för att de har lagt säkerheten på, så att säga, i molnen. Alltså när man uppgraderar de här maskinerna och gör förändringar så är det liksom molntjänsten. Jag pekar upp, jag vet att det inte de sitter i molnet, men det trodde jag. Det är ett nytt sätt att hantera säkerheten för strålbehandlingsmaskiner. Ja. Och det är en ganska stor förändring mot de tidigare versionerna, så att det här med datacenter kommer lite in här faktiskt. Du ser. Vad har vi mer? Skärmen i tarmen. Om du kör ut slitna ordvitsar så ska jag också köra ut slitna ordvitsar. Trevligt bolag. Ja. Superspännande bolag. Alltså vi gillar ju tittar alltid på bolag som har en fantastisk historik men som har lite problem just nu. Kan de komma tillbaka till fornstora dagar så kan det bli en intressant aktieresa. Och vi tror att Gaia är ett sådant bolag. Här har vi någon slags graf. Det är på 1 år. Ja. Man ser den tråkiga utvecklingen här, och det som har hänt är, jag vet inte om vi har några mer bilder på det, men det som har hänt är att marginalerna har varit pressade. Ja. Här kan man se det lite på slutet där, sista 2 eller 1,5 åren så har rörelsemarginalen kommit ner, även kassaflödet har följt med ner. Intäkterna upp. Intäkterna har flättat av lite, så tillväxten har också blivit lite svagare än vad vi är vana vid. Men det finns några bra förklaringar till det här. Det ena är att de håller på med en transformation i det tysta där de köper upp sina distributörer i olika länder. För de vill ta ett helhetsgrepp om sin produktportfölj och sin försäljning. Och det första som händer när de köper distributörerna är att det blir lite, allting stannar av lite, för då sitter distributörerna med stora lager som de ska sälja ut, och sen ska BioGaia bygga upp sin egen försäljningsapparat. Så det de säger är att vi märker alltid att det blir en initial nedgång när vi har tagit över en distributör. Men sen efter 1 år så börjar det ta fart och då kan vi köra våra kampanjer och allting. Så det händer, plus att det tar ju kostnader också att bygga upp en egen apparat, en egen organisation. Så då pressas marginalerna. Men efter ett tag så vänder de här distributörerna i varje land. Så vi tror liksom nästa år ser jättespännande ut. Då räknar vi både med att tillväxten ökar och att marginalen ökar. Och det kan få upp värderingen?
Och det kommer... den är ju rekordlåg. Ja, den är rekordlåg. Vilket är jag tror vi har på EV Sales, så det är en direkt konsekvens av de sjunkande marginalerna. Exakt. EV Sales är på klart låga nivåer då, mot vad den har varit historiskt. Och det är marginalerna som trycker på där. Så att, annars är det ju ett jättespännande case. Vi har också sett en skifte på ägarsidan här. Det har kommit in en schweizisk huvudägare. Och det är jag har tänkt på Peter Rothschild som har lämnat. Han har varit med och grundade bolaget. Han var vd i många år, styrelseordförande. Liksom en sån förändring. Han har ju varit så väldigt mycket symbol för BioGaia på något sätt. Ja, och verkligen har gjort det helt makalöst bra. Och säkert många aktieägare som har tagit rygg på honom. När han nu pensionerar sig och säljer och lämnar över stafettpinnen så kanske en och annan tvekar lite och känner att liksom resan kanske börjar ta slut. Eller jag vet inte, men de har nog bytt lite aktieägare i bolaget tror jag. Men de som kommer in är ju en industriell spelare. Anatom heter det lilla investmentbolaget. Men det är ordförande som även nu är ordförande i BioGaia är ju tidigare vd på Christian Hansen. Ja. Så det är ju en industriell aktör som kommer in. Och vi har träffat dem ett par gånger. De är väldigt committade långsiktigt. De pratar väldigt mycket om höja tillväxten i bolaget. Så att det hade varit mer, tycker jag, läskigt om ett PE-bolag eller något liksom finansaktigt kom in och tog över stafettpinnen. Nu är det en branschkunnig person som sitter i förarsätet. Hur många aktier äger du? Vad sa du? Hur många aktier äger du i BioGaia? Nej, vi äger inga aktier tyvärr. Nej. Dags. Ja, kanske. Borde göra det. Du sa tidigare att när Stefan är här pratar vi om Elekta, när Fredrik är här så pratar vi om MTG. Traditionstänkt. Ja, men det är tradition, men vi är ganska nära jul så jag tänker att kommer rapport igår, till synes bra. Aktien var ner 5-6%. Du har också träffat bordet. Om vi börjar med, varför gick aktien ner så pass mycket på det som ser ut att vara en bra rapport? Det vet man inte riktigt. Men det gick ett rykte igår att PlaySimple, som de eventuellt ska, som är 20% av deras verksamhet, att de ska notera det i Indien. Och då var det ett rykte om att värderingen var 4,5 miljard. Men det var nog bara liksom den delen som ska säljas. Och de har sagt att de kan säljas 49%. Så värderingen på PlaySimple kanske är då i en noteringsfas 9 miljarder. Och börsvärdet på MTG är väl 12-13. Så att blir det en notering så är det jättebra. Man har missförstått och trott att värdet är hälften så stort som det är. Alltså. Det låter ju banalt. Ja, det är ganska bra. Jag tror så här, MTG är ett av Stockholmsbörsens mest missförstådda aktier överhuvudtaget. Sen 2024 så är vinsten upp mer än 100%. De hade en kapitalmarknadsdag häromdagen där de sa att vi kommer dubbla bolaget igen på 3-5 år. Alltså mellan 33% till 15% tillväxt per år. Och trots det värderas bolaget till halva småbolagsmultipeln i Sverige, alltså 7 gånger ebit eller 6 gånger ebit. Så det är redan innan så har de vuxit vinsten och de säger att de ska dubbla bolaget igen och värderas till halva multipeln mot småbolag. Och de har inte alls haft den vinsttillväxten eller den framtidstron. Så att, det spelar liksom ingen roll. Jag håller helt med Fredrik här. Jag brukar inte alltid hålla helt med. Alltså 100%, men här gör jag det faktiskt. Att det är missförstått? Det är helt missförstått. Jag tror folk har missat att det är en väldigt stort... Alltså MTG har ju förändrat sig så många gånger i historien. Under hela min tid så liksom MTG har alltid funnits där, men det har sett olika ut jämt. Nu är de duktiga på en viss typ av mobilspel. De har fått en jättestark position i Europa på det. Och de har ganska hög tillväxt. Jag tror många tänker att spelbranschen är, det är lågkonjunktur. Det kostar lika mycket att få in en kund som de tjänar på kunden. Det är liksom en allmän bild. Men här de växer ju med 10% organiskt i sista rapporten. De har guidat upp tillväxtmålet till 7-9 över lång tid. Men det är en fascinerande tanke att man kan hitta guld i speltillverkarsegmentet som nu är liksom allmänt kyligt och avfärdat av många. Jag är också fascinerad av att det var en gubbe på en raket på presentationen. Ja, såg man pratade. Kan vi inte titta på den bilden? Lite var han också. Ja. men det var en förväntning om hur man ska nå en dubblering. Vi har försäljningen till vänster och så har vi organisk tillväxt, synergier och förvärv. Och så blir det dubbelt. Ja, men som Stefan var inne på, säg att organiska tillväxten är 5% framåt, 5-6%. Och sen så gör de ju förvärv. De har en väldigt hög cash conversion. Det här är ju en så kallad compounder. Så att du ser ju till höger där, så förvärv kommer ju stå för halva tillväxten ungefär. Och skulle de göra den här noteringen av PlaySimple
i Indien, vilket de kanske kommer fram här i början av nästa år. Då är det nog snarare, då säger väl bolagen, men då kanske vi kan göra det här på 3 år, en dubbling. Om det inte blir någon notering, men då kanske det blir 5 år. Och varför? Om de noterar det i Indien, då kommer de fortfarande äga 51% av PlaySimple, men då kommer PlaySimple öka sin takt. Lärde vi oss inte i tisdags att särnoteringar i exempelvis Indien kan vara bra för värdeökningar? Har du och jag pratat om det? Ja, jag tror Gunnar Paulsson pratade om det. Ja, just det. Precis. Ja, just det, exakt. Så är det. Att framförallt i Indien så har det varit exceptionell avkastning. Hög tillväxt, hög värdering på börsen i Indien. Ja. Men ytterst så är det bara, vi vill ju ha vinsttillväxt. Om bolaget dubblas på 3 till 5 år, det räcker gott för mig. Ja, det räcker gott för mig också. Ja, fantastiskt. Det är fredag, klockan är 5:05. Vi ska käka ostkaka. Vi ska käka ostkaka. Vi ska ha en trevlig helg. Hoppas att inte börsen packar ihop i USA fullständigt och förstör myset ikväll. Vi ses igen på måndag, samma tider, samma kanal. Hej då!